Magnus? Ja? Ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Yes sir, I can boogie. He's working as a dresser in a musical show. He don't know how to sing and he can't rhyme very well. But he takes a lot of movies and he's vegan, you know. It's the vegan gay dresser. In today's episode, how are you doing? Come. So it wasn't really that hard to get up in the morning because it's spring. There's sun and light. Christian, och välkommen till jobbet. Tack. Här ska du få smaka på någonting, men du får inte se vad det är. Ta en. Jag ser bara vad som finns på baksidan. Ser du? Softa jordgubbar tror jag ska få smaka. Men det kan vara att jag bluffar. Oh. Vad står du på baksidan också? Oh. Vad smakar det som? Mm. Men soft det var. Vad är det för smak? Mm. Men det måste vara softa jordgubbar. Christian, ingen bryr sig, men om du var en diskodänga nu, vilken diskodänga skulle du vara? Den blir bra. Vilken? Jag vet inte. Du måste komma. Diskodänga. Ja. Oh, disco, då tänker du 70-tal eller vilken som helst. Vad är diskodänga för dig? Åh, finns ju så mycket bra, va? Ja. Vad ska du... Vilken diskodänga skulle du vara? I will survive. Bara på säkert kort. Tack. Händer. Nu är det möte. David, ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Diskoduck. Magnus? Ja? Ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Yes sir, I can boogie. Ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? I will survive med Whitney Houston. Tom drö. Nej. Ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Stay the night, Alcazar. Om du var en diskodänga, Gunnar, vilken diskodänga skulle du vara? Om du var en diskodänga... Så efter lite delay så har Gunnar kommit på nu vilken diskodänga han vore. Vilken diskodänga vore du? Du sa ju det nyss. The shuffle. Do the shuffle. Ja. Show is about to start, and somewhere out here there are people from Finland who come especially to see our show. This is an international production. Johan, ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Kom hem. Magnus Karlsson. Tack. Klara, ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Rolf, ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? Daddy, daddy cool. Yes! Daddy, daddy cool. Bra! Vi ska få de bästa lärarna, Daniel. Det är så bra! Det är så bra!
dänga, vilken diskodänga skulle du vara? Det första jag tänkte på är Staying Alive, men jag tror inte jag förtjänar det. Anstränger man sig, gör sig lustig. Så ansträngande var det ju inte. Det var inte så lustigt heller. Men sluta väl efter mig! Ingen bryr sig, men om du var en diskodänga, vilken diskodänga skulle du vara? I will survive. Good lighting. The show is over. Oh, my eyes look really blue. I'm gonna take a selfie. Gunnar, vad ska du göra nu under ledigheten? Jag ska vara kvar här och reparera saker. Vad ska du göra under ledigheten? Han heter inte Gunnel, han heter Gunnar. Simon, vad ska du göra nu under ledigheten? Slåss med pensionärer och småbarn.